det här laget du har nu, det måste ju vara ett av de bättre du har tränat. Du har ju varit en nivå upp också. Du har tränat Huddinge bland annat, och det var ju duktiga killar. Men i tvåan så måste ju det här vara bland det bästa du har haft. Ja, men det måste jag säga. Jag har haft några bra, säger man inte kullar, för det är väl... Men jag hade ett jävla bra gäng också i Segertorp där för 4-5 år sedan, de som gick upp. Men det var nog mer spelare som var lite äldre som var tillräckligt bra. Där tränade vi inte lika hårt. Så att, folk tror ju att vi här nere bara glider. Vi kör ju faktiskt jävligt hårt, det måste jag säga. För vad division 2 så tror jag att vi tränar hårdast i Stockholm, eller kanske hårdast i Sverige nästan. Jag tycker vi har ett bra lag. Många vill ju ändå nu vara med på en resa som klubben och framförallt ni som är med för ekonomi och allting. Så vi gör ju verkligen en push i år för att försöka gå upp i division 1. Sen är det jävligt svårt. Alltså, det är ett lag som går upp. Och, ja, förra året märker det var ju ett mål vi hakade på förra året. Titta här, vi har fått tag på Irons tränare. Och vad heter han? Håkan Jansson Mannar. Okej, snabbt bara. Var kommer du ifrån innan? Jag håller till Almtuna. Det är där jag håller till de sista 10 åren. Okej. Både på junior och ungdom. Ja. Och det här uppdraget då, hur tacklar du det så att säga? Du har ju vad har du för typ av trupp? Vi har spets och vi har även bredd. Vi har gott om forwards. Vi är lite kort på backsidan och det är något vi jobbar på att förstärka upp lite. Hur peppar du killarna till att komma hit när det är kanske bästa laget i serien? Ja, men det blir motiverande. Med tanke på den start vi har haft så är det motiverande. Får vi ordning på grejerna så kommer det här bli superbra. Ja. Får vi se runt jul då, hur bra ni blir då? Du lär ju utbilda dem nu då? Ja, vi kommer vara... Som jag säger, framåt januari-februari, då kommer allting sitta. Då kommer vi att räkna med. Kul att träffa Håkan. Ja, vi hörs om. Tack, hej.